Jag är centerpartist för att jag tror på de värderingar som Centerpartiet står för. Jag tror på landsbygden, individen, småföretagare och integration. Jag anser att de stora besluten bör beslutas inom EU, men att på individnivå så bör individen själv kunna bestämma. Att landsbygden är en central gestalt i vårt samhälle och att det bör alltid värnas om. Att integration är en viktig del av ett utvecklat samhälle är ett faktum för den moderna människan och det bör vi ta hänsyn till. God jul på er!